Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna ska ni vara till Subnautica i VR. Alltså det här känns redan som en så extremt dålig idé, men vad ska man göra liksom? Så om ni undrar varför jag inte står upp och kör VR utan sitter ner och kör VR, så är det för att Subnautica har bara stöd för att titta omkring så här i VR. De har inte stöd för de här kontrollerna, så man får antingen köra med någon handkontroll eller ja, som jag gör här vid mus och tangentbord. Så nu är det risk här att jag blir lite åksjuk när jag springer fram och tillbaka. Men det är väl risker man får ta. Så vi är faktiskt här i våra riktiga värld. Alltså vi har allting här som vi hade sedan förra avsnittet. Vi har... Åh, det här var freaky. Nej, det här var inte skönt. Vi ska inte hålla på för mycket i menyer. Det ser jag det. Vi har alla våra grejer här. Vi har... nu måste jag kolla... Det här blir konstigt. Kolla ner. Jag kan inte kolla upp och ner med musen. Men jag kan kolla höger och vänster så att jag kan styra mig. Egentligen så borde jag väl kolla åt det hållet jag ska åt. Det är jättekonstigt här. Så vi kan vända oss om. Så ser vi här. Är våra små jöns. De har inte riktigt... Hallå? De har inte riktigt fötts upp än. Men de är nog nära. Jag tror att de försöker bryta sig loss där. Vi ska gå ut till de andra. Åh, vi ska gå ut nu. Jag har inte gått ut än. I spelet. Jag har bara varit här inne i basen och testat så att allting spelar in. Jag hoppas att allting spelar in som det ska nu. Jag måste kolla. Hallå. Planen är att vi ska inte göra något jättemärkvärdigt idag eftersom att vi kör VR. Vi ska bara testa och se hur saker och ting ser ut. Åh, Jens! Du är i VR i typ 20 FPS eller någonting. Var är min mic ens? Jag vet inte hur det här blir. Hej Jens! Hej alla Jensen! Hur fan? Åh, jag måste kolla uppåt. Jag ska se mig uppåt. Åh, det var konstigt. Åh, där har Roran. Åh, jävlar! Okej. Så, vi kommer nog inte spara så mycket här. Och jag ska leka med Jöns. Kom, Jöns, var är du? Kom hit. Kan jag få... Hej! Hur? Åh, jävlar! Hallå, kan jag få... Varför får jag inte leka med någon för? Jöns! Kom hit och lek nu! De vill inte leka med mig just nu. Fy fan, Jöns vet ni. Okej, vi ska bara spara en gång idag. För det är en sak som vi ska göra. Det är ju ändå ett Subnautica-avsnitt. Så vi måste ju göra en Wall of Fame, va? Så nu ska vi se. Åh, det här är så himla freaky för mina ögon. Alltså, jag vet inte hur det här ser ut för er heller, förresten. Jag hoppas att det inte ser för skräp ut. Men det var inte det bästa VR-spelet jag har spelat. Subnautica. En kopp. En kopparmalm. Två kopparmalm. Okej, nu ska vi gå till fabrikatorn. Jag ser inte musen. Var är min mus? Där ja. Tillgångar. Elektronik. Åh, jag hade det ju. Koppar. Tråd, så. Alltså det här är så konstigt. Nu har vi en sån där. Så då kan vi gå upp och göra en sign. Hoppas jag. Klättra upp. Åh, hej! Så här stor är Wall of Fame egentligen. Jag måste dricka vatten. Åh, det här kommer inte bli lätt. Var är vattnet? Så där ja. Jag måste äta någonting snart också. Men det tar vi sen. Okej, kolla här. Vi har The Cookie, Sota 06, Benjamin S, The Senet, Tripaloski, Katten Bimon, Oscar Dahlin, Errilil, Elias Rosqvist, Sara Ahonen, Nisse Hult Rizzard, Mr. McDuck, RG52, The Rhubarb Doodles, Annie Tunström. Och nu, allihopa, jag kan ju inte se någonting. Åh nej, fan, nu måste jag hitta musen igen. Där, Michelinius. Är det här? Ja. Skylt. Okej, okay. Och sen sikta med ansiktet tydligen. Pang! Ja! Nu vet ni, nu måste jag bara dubbelkolla här. Jag har ju min Wall of Fame här vid sidan av. Oj, här är micken, hej ho. Dagens Wall of Fame går till Henry Geselius. Oj, jag stavar fel. Geselius. Bra. Så skriver. Hej Martin Bum, kan du döpa dina Jöns till Jönssonligan? Puss och kram allihopa, everybody. Det tyckte jag var en fantastisk idé. Så nu heter Jöns Jönssonligan. Det var väl skitsmart eller? Fy fan vad bra.
Jönssonligan vet ni. Och, kolla, det var Jöns! Jag såg Jöns där. Var det bara jag som såg Jöns där? Har de här växt upp än? Nej. Men de är nog på G. Det tar inte så lång tid för dem att växa till liv, Jönssonligan. Vi måste fortfarande gå ner lite till här, så att vi kan ta oss till maten. Vi måste äta. Och det här kommer inte bli lätt. Okej. Okay. Alltså det här är så konstigt. Det är så himla svårt att förklara hur det känns alltid när man spelar VR. Om man inte har spelat VR själv så kan man inte riktigt förstå. Men alltså, det här är rakt i mitt ansikte just nu. Och jag börjar svettas redan nu. För alltså, som ni redan säkert har gissat, så ska vi ut på äventyr och träffa på inte jättesnälla varelser. Som vanligt i Subnautica. Så ska jag lämna Jönssonligan här nu. Frågan är om jag ska ta, vad jag ska ta för... Oh, vi måste testa Urban. Jag ska hoppa in i Urban nu. Wow! Waskadoodle Crasgull! Oh my god! Jag sitter i stolen. Och nu känns det ju, eftersom att jag sitter i en stol... jag vill inte köra på Jöns! Jönssonligan, akta er här nu när jag kör med Urban. Åh, det känns verkligen som att jag sitter i den här. Så jävla coolt men läskigt. Wask, okej. Jag måste kolla in några varelser som vi har här. Har vi någon Bengt? Kolla, där har vi en Bengt. Ska vi se hur stor han egentligen är. Åh, jävlar! Vad, du var större än vad jag trodde att du skulle vara. Vad, Jöns hänger med. Varför hänger ni med för? Ni får stanna kvar. Och kolla. Vad vackert. Alltså det här var nog det. Alltså att sitta ner i en stol och sen sitta i den här. Ah! Jag körde på Jönsson! Jöns? Ah, han lever. Oh my god. Jöns, ni får inte köra. Ni får inte simma framför mig när jag håller på här. Okej, okay, ska vi pröva och se hur det är om vi hoppar in i Cyclopsen då? Vad är det värsta som kan hända? Sluta följa efter Jöns, jag kommer att köra på dig. Åh, oh, det är konstigt att simma alltså. Upp. Welcome aboard, Captain. Tack så mycket Gunilde! Oh my god. Så det här är alltså Cyclopsen. Jesus my Christ. Okej, okay, vi ska prova att sova också. Fan, alltså det är typ 2 frames i minuten. Oj, nu sover vi. 2 frames i minuten på det här spelet. När man kör i VR. Det är liksom vanligtvis är det 3 frames i minuten. Och nu är det 2 när man kör VR. Okej, okay. Ska vi köra lite Cyclops då? Gunhilde. Varför? Var är min mus? Jag är lite nervös att jag håller på och klickar på andra saker på min dator. När jag ska klicka på saker här. Vart fanns... Hur... Jag kan tuta i alla fall, det kan jag göra. Men jag kan inte starta den här jävla... Vad fan? Okej, vi kan tydligen inte åka Cyclopsen, för jag hittar inte engine-knappen hur man startar den. Så vi får väl hoppa ner, testa hur det är. Men... Locked? Vadå locked? Jag kan inte ta prons utan förrän jag har startat... Åh, hur ska jag starta? Jag kan ju inte starta! Jag kan inte starta Gunhilde för att min datormus fattar inte vart den är någonstans. Så vi kan inte trycka på engine start. Och eftersom att vi inte kan trycka på engine start så kan vi inte öppna den här för då är den låst. Så vi får helt enkelt leva med Urban. Men det är väl okej. Okay. Vi har ju inte använt ditt Urban på länge. Så wow. Alltså det är så jävulskt stort här ska ni veta. Så vi ska... Borda här. Det är ändå den här. Jag tror nog att den här känns mest verklig ändå. Eftersom att man ändå sitter. Eftersom att jag sitter ner nu. Ah, rosa helikopetern! Kolla rosa helikopetern i VR. Nu är frågan. Jag vill åka lite närmare Auroran. Alltså vi kommer ju stöta på farliga djur. Jag hoppas att ni förstår det. Så det här kommer ju gå åt pipsvängen. Åh, jag kommer bli så nervös. Jag vet inte hur långt ifrån jag är från miken. Hallå, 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 hallå. Fuck you, Bengt i VR. Fuck you, Bengt i VR. Fuck all the Bengts i VR. Okej? Okay? Som det inte var nog med att jag var tvungen... Vart är jag på väg någonstans? Hit ska jag ju. Som det inte var nog med att jag måste se Bengts
i Subnautica på vanligt vis. Nu måste jag se dem i VR också. Kul för mig! Jag ser det många YouTubers som testar Subnautica VR kör det i kreativt läge. Bara för att de inte ska kunna ta skada eller någonting. Har jag sett. Jag kör då i survival här, så jag kommer ta skada. Jag kommer dö i Subnautica i VR. Och det är sanningen. Och jävlar vad stor den är, eller? Holy shit. Du, att den... Den kunde fan inte ha varit större, alltså. Jag åker... Oh, jag vill närma mig en Reaper Leviathan. Jag vill inte säga hej, men jag vill säga go! Håll avstånd. Jag vill säga... Håll dig borta från mig. Snälla. Ah! Oh, jävla sand sharks. Oh, fy fan. Det här... Oh, fy fan. Ah, det här känns inte bra någonstans för mig. Så jag ska nu alltså, har jag tänkt... Åka mot där jag vet att det finns en Reaper Leviathan. Jag kanske... Ja, jag hoppade ut. Det var inte meningen med att råka hoppa ut, men jag... Vad fan gör du här? Vad gör ni här, Jöns? Sluta följa efter mig! Varför är Jöns här för? Oh my god, tur att det här inte är vår riktiga sparfil, för ni riskerar fan att dö här. Okej, Jönsson-ligan. Håll avstånd. Följ inte efter. Vi ska åka till där vi vet att det finns en Reaper Leviathan. Så det kommer inte sluta så himla trevligt för mig. Ah, nej. Jag tycker inte om det här, alltså. Jag tycker inte om det här någonstans. Holy macaroni cheese doodle. Flask. Ah, doodle doodle crackle. Tut tut. Wow. Nej, Jönsson-ligan drar hem. Ni vill inte se vad som kommer hända här. Hallå? Börjar den åka mot mig nu, eller? Jag tror den är arg. Jag tror den är arg. Ho. Ho. Är du arg? Hallå? Ska jag provoka honom? Oh shit, det finns bara en, va? Det finns inte fler än en. Hallå? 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 Oh, nu är vi väldigt nära. Jag vill inte. Jag vill inte. Kommer du hit nu? Oh my god. Det finns bara den, va? Oh, det var Jöns. Hallå? Är inte du provokad av mig, eller? Hallå? Hallå? Oh, nu var jag för nära. Han kommer att attackera här nu. Oh nej, han attackerade någonting annat där. En stalker tror jag han attackerar. Jöns, vad gör ni här? Följ inte efter. Jönsson-ligan, dra hem. Det kommer inte bli bra nu. Det kommer inte sluta lyckligt här snart. Hallå, varför attackerar inte den här Reaper Leviathan än mig? Inte för att jag jättegärna vill att den ska göra det. Men det känns som att den bör ha gjort det. För att nu är jag är en illgrön Seamoth här. Som kör väldigt, väldigt nära. Den borde ha sett... Hett mig nu! Eller? Nej, inte! Inte! Tycker du om mig? Du kanske tycker... Ja, den attackerar den där istället. Jag körde på Jönström. Ah! Oh! Du var inte så himla glad! Oh, jag tror att den är mer arg på den där stalkern dock, tror jag. Eller? Nej, inte stalkern är arg på mig nu. Nej! Attackera inte mina Jöns! Vad fan håller du på med? Alltså, jag vet inte vad jag håller på med själv om jag ska vara ärlig. Ja, okej, nu kör vi här. Hur är det att bli tagen av en Reaper Leviathan i VR? Nej! Skit! Hit! Här då! Oh, är du efter mig eller? Ja, men varför är det inte? Hur långt ifrån är jag egentligen? Hallå? Alltså så här nära brukar inte jag kunna köra en Reaper Leviathan utan att han gör något. Du är ganska stor. Nej, no, han missade mig inte. Oh my god, oh my god. Oh lordy, oh lordy, oh lordy. Wow, vi flyger ovanför ytan. Vi flyger ovanför ytan. Det var too close. Too close for my comfort. Jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det där, alltså. Det är nog lugna puckar nu, tror jag. Eller? Jöns,
Är ni döda nu, Jöns, eller? Alltså, frukta inte, Jönssonligan lever ändå. De är bara döda i den här sparfilen sen. Om det är så. Ja, där är Jöns. Var är den andra Jöns? Han kanske har dött. Ni kanske tror att jag är oberörd av det, men det är som sagt inte den riktiga sparfilen. Det här är en fantasivärld, det är inte på riktigt. Okej. Okay. Jag vill ju se hur det är när den tar tag i mig dock. Så nu... Ah, men vad Jöns, alltså vad fan håller ni på med? Kommer du att attackera mig nu? Reaper Leviathan. Holy mac. Ah, nu händer det. Nu händer det. Jag är redo. Shit, det var ju skitstor. Det var ju skitstor. Nej. Åh, nu drar jag. Nu drar jag. Vart fan ska jag? Vart fan ska jag? Vart är jag safe? Här är jag safe. Jag tror jag är safe här borta. Är han efter mig fortfarande? Jag tror inte han är efter mig nu. Kom Jönssonligan, vi drar. Fy tusan. Det där tyckte jag inte om. Det var inte något för mig. Oh shit alltså. Urban, hur mår du? Är du helt död eller? Hur känns det? Holy shit alltså. Fy fasiken. Jag tyckte inte om det där. Holy shit. Fy fan. Vad rädd jag blev. Och jag visste ju vad det var som skulle hända också. Så jag fattar inte varför jag blev så himla rädd. Oh my god. Jag vet inte mer, men fy. Det där var inte kul. Men jag tror det får räcka för idag. Jag vet att det blev ett ganska kort avsnitt av Subnautica, men man blir väldigt åksjuk i VR lätt. Och det var läskigt som fan alltså. Jag klarar nog inte av mer. Jag måste åka tillbaka till basen och bara fuck you Bengt alltså. Holy shit. Jag ska gå in i basen här bara. Parkera. Jag kan åka in i moonpoolen, mitt smarthuvud. Det blir nog bra. Det blir nog bra. Tack så mycket. All right, vi ska se om de har vaknat till liv här inne. Hallå. Hej, de är vakna nu. Jag ska släppa ut er i nästa avsnitt. All right. Men det var nog tyvärr all tid som jag hade för Subnautica idag i VR. Det var nog första och sista gången jag kommer spela Subnautica i VR. För fy tusan, det där var läskigt. Det var tyvärr all tid som jag hade för Subnautica idag. Om ni gillar Subnautica och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla-knappen, prenumerera om ni inte redan gjort det, så hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då! Vad fina ni är. Jag tror att jag har dödat en av era bröder, Jöns, i Jönssonligan. Och nu vänder du dig om. Jaha, du tyckte inte om att höra det, nej. Ja, okej. Förlåt.